Här har vi sågtimmer, gransågtimmer som ska levereras till regionens sågverk här. Nu har det blivit som någonting vi måste prata om. Men man undrar, tror jag också, vad vi kan påverka och vad stiftet gör och varför man gör som man gör och vem bestämmer det. Om jag som renägare går ut och avverkar några hektar så säger man så här, men det får ni tåla. Jag tror inte att jag hade behövt göra det särskilt många gånger innan skogsbruket hade sagt att det här är faktiskt ett problem. På en uråldrig betesmark i södra Småland står Sveriges äldsta träd, kvilleken. Den är lika gammal som den svenska kyrkan. I 1000 år har kyrkan litat till träden och grödorna för sin existens. Samtidigt som kvilleken gror föds vikingaprinsen Olof Eriksson. Han får en krigares liv på plundringståg i England och efter ett berömt sjöslag i Svolder år 1000 blir han kung över både svear och götar. Vid den här tiden anses en kristen kung ha sin makt given av Gud. En maktposition som förmodligen är svår att motstå. Olof överger sina gamla gudar och blir kristen. Olof är också den första svenska kung som präglar mynt och får namnet Skötkonung, som kan betyda skattkonungen. Därför vet vi också hur Olof såg ut. Typ Cash is king. Hitåt blir det. Iklädd vita handskar kan Cecilia von Heine visa oss ett sånt där mynt från vikingatiden. På myntet så ser man ett porträtt av kungen i profil och så håller han en spira framför sig. Och på myntet så står det Olof Rex Sigtun ungefär. Alltså det betyder Olof kung i Sigtuna. Men när Olof väl döps är det inte mynt han skänker till kyrkan. I Västgötalagens kungalängd så står det att Olof Skötkonung skänkte mark till Skara stift och gårdar. Om det verkligen är så kan vi inte säkert säga. Men säkert är att gåvor i form av mark tacksamt tas emot av prästerna. Och den som hjälper präster får en särskild plats i himmelriket. Fler vill göra som Olof. I det här testamentet från 1346 skänker kung Magnus Eriksson och hans drottning Blanka hela Vadstena till kyrkan. Man gör det för att slippa skärselden och vaxljus ska för evigt hållas brinnande på deras gravar. Kyrkans tillgångar växer och snart är man en av landets största markägare. Men på 1500-talet vill kung Gustav Vasa stärka sina egna affärer. Han konfiskerar tillgångar från kyrkan som bara får behålla en bråkdel. Trots det är Svenska kyrkan idag Sveriges 5:e största skogsägare med 1,7% av skogen. Det är 400 000 hektar produktiv skogsmark och motsvarar ungefär 800 000 fotbollsplaner. Och avkastningen finansierar fortfarande församlingarnas verksamhet. Låt oss be. Kristus, låt ljuset från din krubba fylla oss så att vi uträttar dina ärenden. Jag tycker om skogen. Känner att man ingår i någonting som är större än en själv. Det är någon slags kravlös plats där man kanske till och med går dit ensam. Och man får släppa lite fasad och masker och roller och bara få vara den man är och kanske också få ta emot, få andas in. Hanna Pettersson är kyrkoherde i Krokoms pastorat. Trots att bara 4% av intäkterna kommer från skogen är det en hög siffra jämfört med andra pastorat. I Krokom motsvarar det 4 tjänster. Så kan det vara körverksamhet, barnverksamhet, diakoni och möte med människor. Vår verksamhet består ju av att vi har människor som kan arbeta
med att skapa relationer till andra. Föllinge prästbord i Hannas pastorat. Den här granen har stått här i över 120 år. Nu är det dags. Den mäts och kapas med hög precision för att optimera industrins beställning. Timret köps av Norra Skogsägarnas sågverk i Krokom som ger lokala arbetstillfällen och massaveden går till SCA nere vid kusten. Den här skogen består av både större och mindre träd och har aldrig kalavverkats förut. Däremot är den inte orörd. Förr i tiden har man plockhuggit de mogna timmerträden. Det här är ju en avverkning där vi har gjort vårt bästa att ta den hänsyn som man kan ta med naturvärdsinventeringar, avgränsningar för naturvärden, högstubbar och lämna död ved och annat för att göra det så bra som möjligt. Max Enander ansvarar för skogsbruket inom Härnösands stift. Här har vi sågtimmer, gransågtimmer som ska levereras till regionens sågverk här. Och det kommer att bli sannolikt paneler eller konstruktionsvirke för byggnadsmaterial. Där det förhoppningsvis kan ersätta fossila material. Det känns bra att jobba med de här förnyelsebara produkterna. Idag har Max besök av sin beställare, Egendomsnämnden. Vad åt du till frukost i morse? Havregrynsgröt. Är det standard eller? Varje morgon. Ja. Hans Åsling är centerpartist och ordförande för Egendomsnämnden i Härnösands stift. Nämnden förvaltar stiftets tillgångar som vindkraft och fonder och bestämmer även vad skogsbruket ska ge. Och precis som med frukosten bjuder Hans inte på några överraskningar vad gäller avkastningen. Vi utgår ju från föregående år och tittar på förutsättningarna på marknaden kring virkespriser och så sätter vi försöker hålla regelbundna intäkter till församlingarna och därför så försöker vi hålla en jämn nivå på avverkningarna och därmed också intäkterna. För deras budgetering så är det viktigt att de kan på flera år se ungefär vilken intäkt man har. Enligt kyrkoordningen, kyrkans regelverk, ska skogen förvaltas så effektivt som möjligt och ge bästa möjliga uthålliga totalavkastning. För kyrkan som helhet i hela landet bidrar skogen med runt 300 miljoner kronor per år. Mycket pengar, men bara 1,2% av kyrkans intäkter. Care of life. De har tänkt sig hugga det mest levande vi har i våra skogar, naturskogen och dess biologiska mångfald. Vi har ju överförbrukat. Kanske är det den högljudda debatten om skogsbruket i media och i politiken. Kanske är det alla skogsutflykter under pandemin. Idag har kyrkans medlemmar allt oftare synpunkter på hur kyrkan uppfyller sina värderingar. För skogen ska även förvaltas på ett etiskt, försvarbart sätt. Nu har det blivit som någonting vi måste prata om. Men man undrar, tror jag också, vad vi kan påverka och vad stiftet gör och varför man gör som man gör och vem bestämmer det och hur ska man tänka framåt. Och just det här med biologisk mångfald är ju viktigt för många människor och att man också börjar få syn på det kanske. För folk tror jag bär på en riktig sann oro. Man vill engagera sig, man vill göra någonting, man vill ta ansvar. Så vad vill Hans på Egendomsnämnden göra åt det? Vi är väldigt positivt inställda till att ha mera information med pastoraten och ser ju gärna mer deltagande också på de här årliga exkursionerna från pastoraten för att vi ska få en bättre dialog. Kyrkan är ju en markägare och en skogsbrukare av många och liknar ju på många sätt branschen i stort. Vi sorterar ju under samma lagstiftning, samma regelverk. När det gäller certifiering så är det ju samma regelverk. Industrier som köper virket efterfrågar ju samma som man efterfrågar från andra markägare. På det sättet så liknar vi väldigt mycket skogsbruket i stort. Den här grafiken visar skogen indelad i åldrar i Sverige och på Svenska kyrkans marker. Vi ser till exempel att kyrkan
har större andel skog i de yngre åldersklasserna och en lägre andel äldre skog. Kyrkan brukar alltså skogen lite hårdare än genomsnittet. Kyrkan skyddar på frivillig väg ungefär samma andel av sin skog som den genomsnittliga skogsägaren, cirka 9%. Att alla gör så lika kan verka som en naturlag, men styrs i själva verket av vilken ekonomisk princip man väljer som ägare. Svenska kyrkan sköter sin skog ungefär som resten av svensk skogsbruk. Bra avkastning på kapitalet, och det gör man genom att maximera nuvärdet av sitt skogsinnehav. Pengar i handen idag är mer värda än pengar om 10 eller 50 år. Det här leder ju till ett skogsbruk där man vill hålla nere virkesförråden. För virkesförråd är ju kapital och ska förräntas. Och det här gör man framförallt genom att anpassa omloppstiderna då, som i ett sånt här skogsbruk blir relativt korta. De förädlade och snabbväxande plantor som planteras efter den 120-åriga skogen i Föllinge kommer alltså avverkas betydligt tidigare. I nuvärdesskogsbruket är placeringsformen skog inte helig. Om pengarna ger högre avkastning i en annan verksamhet ska skogskapitalet flyttas dit. Det har många stift gjort. Man har sålt skog och äger istället fonder eller vindkraft. Den andra skogsekonomiska skolan är att maximera kassaflödet från skogsinnehavet. Kassaflödet, det vill säga alla intäkter minus alla kostnader utan att man räknar med någon ränta. Enligt den här kassaflödesteorin eller filosofin så är det marken som är den begränsande faktorn och som ska förränta sig. Och då lönar det sig att producera grovt värdefullt sågtimmer som i de här tallarna här. Det vill säga man väntar till skogen hinner bli gammal, bli stora timmerträd, bygga upp stora virkesförråd. Och det här tar ju tid, men i den här filosofin så har tiden inget eget värde utan man har råd att vänta. Och det här synsättet på skogsbruk är vanligt till exempel i Tyskland. Här utanför Lübeck bedrivs ett hyggesfritt skogsbruk med 2 mål. Trevliga rekreationsmiljöer och värdefulla timmerträd. De blir till faner, möbler, gitarrer och vintunnor. Für diesen Baum, wenn stark wird, ungefähr 1000 bis 1500, nur in Wertholz. Diesen Bergahorn, mindestens 10.000 Euro, mindestens bei 6 Kubikmetern liegt. Den här eken märktes för avverkning 1962, men kommer fällas först 80 år senare, när den har uppnått måldiametern 80 centimeter. Und wenn der gefällt ist und Sie sich umgucken hier, dann wachsen die nächsten Bäume auch wieder in die Zielstärke rein. Das heißt, wir haben eine kontinuierliche Entnahme von starken Bäumen über die Gesamtfläche. 200 kronor. 750 kronor. 600 kronor. I Halland testar Sveriges lantbruksuniversitet ett liknande skogsbruk. Man hugger träden först när de blivit fina timmerträd och i luckorna växer nya träd upp. Men med Europas lägsta virkespriser och en svag marknad för specialtimmer är det inte alls lika lönsamt som på kontinenten. Tillväxten ligger cirka 20% lägre än i en snabbväxande granmonokultur på samma mark. Och att avverka få träd i taget är ungefär 20% dyrare. Men man får en trevligare skog och skogsarter som inte tål hyggen kan leva vidare här. Och det här skulle kunna vara ett underlag för politiker och beslutsfattare när man ska göra överväganden om hur till exempel de kommunägda skogarna, inte tätorterna, ska skötas. Så här ser det ut. Den svenska skogsdebatten handlar nästan helt om valet mellan hyggen eller inte hyggen. Här, några kilometer norr om Karlstad, provar kyrkan att avverka skogen i luckor. Ja, där är vi alltså i en lucka här och där har vi gett instruktion till entreprenören att göra ungefär 35-40 meter i diameter, lite här och där. Och i den här luckan så har vi planterat tall. Vi är lite osäkra på om vi behöver göra det, men det har vi gjort i alla fall. Och det kommer upp lite annat också, både vårtbjörk och gran. Och i det här området så
finns det ju faktiskt en del stigar som folk går på. Då har vi velat behålla skogskänslan fast vi ändå bedriver ett skogsbruk där vi kan ta ut virke och så. Det vi också får på köpet är ju att vi får väldigt mycket bäris kvar som både är bra för både djur och människor. Här är jättemycket blåbär. Till och med jag skulle kunna tänka mig att plocka blåbär här och då är det mycket. En liknande hyggesfri modell provas av Sveriges lantbruksuniversitet. De som kommer hit, de uppskattar den här skogen, tycker att det är en jättefin skog att gå i, att vara i. Vad de inte förstår på en gång är ju att den ser ut så här. I försöksparken med tall och gran avverkas rutor stora som simbassänger, medan man låter bli lika stora arealer intill. Ja, vi kallar det för en schackrutingsskog. I ekonomiska mått ger den 10% lägre avkastning än dagens hyggen. Och egentligen är det ett slags hygge. I luckornas kanter i Karlstad har en del granar dött, angripna av granbarkborren. Och risken för skogsskador vid en omställning till hyggesfritt oroar kyrkan Stina Westlund. En stor del av skogen är helt enkelt svår att ställa om. 2018 var ett väldigt torrt år och efter det så har vi fått mycket barkborre i våra skogar. Så just nu så har vi en paus kring plockhuggning i gran för den är så pass stressad så vi törs inte göra någonting med den helt enkelt. Vi har ju skogar som är skötta på det traditionella sättet. Och de är väldigt sköra och känsliga. Många av våra granskogar, bara gran, i värsta fall på nedlagd åkermark. Väldigt ensartade och sköra skogar som man inte törs liksom gå in och röra i. Träden i de täta monokulturerna har upphissade kronor med kala stammar. Och när de exponeras för solen och torkan får granbarkborren dukat bord. Precis som i dagens hyggeskanter och sena gallringar. Man måste mest titta på marken för det är så stenigt här. Forskarnas budskap är att vi nu kan sluta dutta med små försök och testa hyggesfritt i större skala. Alltså få lite erfarenhet av vad som fungerar och vad som inte fungerar, på vilka marker, vad vi har för kostnader och vad blir utfallet. När det gäller den ekonomiska avkastningen, oftast så avkastar det lite mindre. Kanske mellan lika mycket eller kanske 30% mindre än trakthyggesbruk. Forskarnas bild är också att avkastningen från hyggesfritt skogsbruk består av helt andra värden. Hänsyn till biologisk mångfald, rekreationsvärden, renskötselns krav och önskemål till exempel. Och ytterst handlar det om vad man har för mål med sitt skogsbruk. Och här behöver man ju inte välja att ha hyggesfritt eller trakthyggesbruk på hela sitt innehav utan man kan välja lite av båda och kanske på så sätt balansera olika värden. Tillbaka till Krokom, där avverkningarna inom Hanna Petterssons pastorat brukar ge hennes verksamhet 2 miljoner kronor per år. Vi leker med tanken att Hans Åsling och Max Enander skulle ställa om 25% av skogsarealen till hyggesfritt. Varför inte just i de gamla skogarna med höga naturvärden som aldrig förut har kalavverkats? För säkerhets skull räknar vi med det sämsta ekonomiska utfall som forskarna tänker sig. 30% lägre avkastning från hyggesfritt skogsbruk. En sån kalkyl skulle ge pastoratet 150 000 kronor mindre per år. Eller 0,3% av pastoratets årsintäkter på 53 miljoner kronor. På något sätt kommer ju det påverkas, men om det blir konflikt, jag vet inte. Det kanske blir att vi får tänka på ett annat sätt och styra om lite grann. Och då kanske det här värdet är så viktigt så att det är det som blir det prioriterade. Och få något annat får stå tillbaka. Men det kommer ju bli en påverkan som måste förändra någonting. Men jag tror inte att förändringar är hotfullt. Jag tror det är någonting som ger oss liv faktiskt. Härmed förklarar jag Lillåns kyrkoreservat för invigt. Nu får du säga vad som hände. Säg vad som hände. Nu kommer vi bjuda på fika. Allt det där andra då? Brandmusseronen,
Och den här bittertaggsvampen i sin symbios med trädens rötter. Norna och guckusko som lyser upp skogen här och där. Och samernas renar. Kan man sätta pengar på sånt i kyrkans värld? Nej, jag tror faktiskt inte att man kan det. Inte ett ekonomiskt värde, för det är liksom så mycket mer. Utan den så har vi ju inget liv. Och där kan jag också tänka mig den ur ett teologiskt perspektiv, att vi är satta liksom som en del av skapelsen att förvalta och vårda skapelsen. Och då kan vi inte sätta ett värde på den. För det är någonting som är hänger samman med vårt liv helt enkelt. I Vapstens sameby ska djuren lämna vinterbetet nere i skogslandet och åka till Dikanes för att möta våren i fjällen. Men renarna är skygga och gubbarna i hagen är frustrerade. Pratar de med varandra nu? Ja, eller så bara avreagerar de sig. I Västerbottens inland har de gamla, glesa barrskogarna med mycket lav minskat drastiskt sedan hyggesbruket infördes på 1950-talet. Medan unga och täta skogar breder ut sig. Här har arealen med bra renbete minskat med över 80% och nedgången fortsätter trots försök att komma överens. Man pratar ofta i de här besluten som att rennäringen får acceptera det. Och då tänker jag så här, om vi skulle använda samma resonemang på skogsbruket. Om jag som renägare går ut och avverkar några hektar så säger man så här, men det får ni tåla. Det är nog jag tror inte att jag hade behövt göra det särskilt många gånger innan skogsbruket hade sagt att det här är faktiskt ett problem. Jag tror får jag ta på mig en jacka eller blir det konstigt? För nu blir det kallt. År 2015 utredde kyrkan samernas rätt att bruka kyrkans mark. Utredningen rekommenderade att kyrkans egendomsnämnder skulle följa FN:s ILO-konvention om urfolkens rättigheter genom att prova att förvalta skogen tillsammans med samerna. Alltså om man hade menat allvar med till exempel ILO som man nämner i den här utredningen så hade ju det inneburit att vi hade haft mer inflytande, ett mer givande och tagande, en mer situation av förhandling faktiskt. Och faktiskt också en större delaktighet i själva förvaltandet utav markerna. Utredningen var en del i processen att läka kyrkans såriga relationer med samerna. Och 2021 kom ursäkten. Vi har lagt orättfärdiga bördor på er. Vi har tyngt ner era förfäder och förmödrar med skam och smärta som har ärvts av nya generationer. Den kändes genuin och uppriktig. Och för att det skulle bli märkas av i praktiken, ungefär som den här utredningen från 2015, då behöver man jobba vidare med det. Man behöver bära ut den här ursäkten i handling. Egendomsnämnderna har en väldigt viktig roll i att fundera på hur går man vidare med det som står i handlingsplanen. Och även stiften, därför att det handlar om inflytandefrågor generellt och att öka kunskapen om urfolksrätten och om samiska frågor. Så det finns både sånt som stiften ska göra och sånt som egendomsnämnderna behöver jobba vidare med. Jag tycker att vi redan idag har bra samråd med samebyarna. Jag upplever som att det fungerar bra. Men det kommer ju innebära nu, genom att vi ska jobba med den här försoningsprocessen, så innebär det ju att vi är öppen för och kommer att jobba mer med den dialogen. Kyrkan vill också utreda om stiften i norr ska byta miljöcertifieringssystem till det mera hänsynskrävande FSC, Forest Stewardship Council. Det skulle ge samerna ett större inflytande och inte minst skulle de här skogarna till exempel med mycket höga naturvärden få ett starkare skydd. Men utredningen går längre än så och frågar sig om det ens är kyrkans egen mark som man brukar alla gånger. Kan det vara så att gamla lappskatteland har förvärvats av Svenska kyrkan
på ett otillbörligt sätt? Och i sådana fall, vad gör man med den kunskapen? Vi befinner oss i en brytningstid. Klimatförändringen är här, vi når inte bevarandemålen för biologisk mångfald och i Sverige avverkar vi idag hela den tillgängliga skogstillväxten i ett läge där vi behöver mer skog för att ställa om samhället. Kyrkan står inför samma utmaning och lösningen är politisk. Efter motioner från flera kyrkopartier, eller nomineringsgrupper som de kallas, tog kyrkans riksdag, kyrkomötet, nyligen beslutet att se över sitt skogsbruk, som alla verkar vara överens om ska räcka till så mycket mer än bara pengar. Svenska kyrkans allra minsta nomineringsgrupp, Himmel och jord, vill skydda 3 gånger så mycket skog som man gör idag. Och de tycker att det borde gå. Inte minst när Svenska kyrkan gör en vinst med 2-3 miljarder kronor per år. Det som man behöver tänka på såklart, det är ju att kyrkan behöver ta ett solidariskt ansvar där. Att vissa stift och vissa pastorat skulle möjligen kunna drabbas hårt ekonomiskt om man till exempel får mycket skog skyddad för att man har mycket värdefull natur. Och då behöver vi ju se över hur vi fördelar pengarna i kyrkan så att inte någon drabbas väldigt hårt. Isak Örlund är talesperson för kyrkans största nomineringsgrupp, Socialdemokraterna. Här var det lite blött med. Borde Svenska kyrkans skogsbruk skilja sig mer från resten av skogsbruket? Nej, men jag tror att det är väldigt viktigt att vi föregår med gott exempel och att vi faktiskt är bäst i klassen. För att vi har ju, som sagt var, ytterligare en dimension att ta hänsyn till, den andliga dimensionen som är viktig för oss. Och därmed är det ju mer som står på spel om vi inte skulle göra allting i vår makt för att upprätthålla en så god skogsförvaltning som möjligt och se till att inte bara den här generationen utan kommande generationer får samma tillgång till den här fantastiska naturen som vi sitter i här nu bland annat. Så att det inte bara är till för ekonomisk avkastning utan även för djur och natur och rekreation och ta tillvara på det här andliga rummet som skogen ändå är för många människor. Så om det är så att en förändrad skogsförvaltning också kan bidra till att vi lagrar mer kol i våra skogar eller att vi kan förbättra biologisk mångfald eller liknande och att det kan komma till en lägre kostnad än om vi skulle göra andra åtgärder. Men då är det klart att då kan det ju vara värt att minska intäkterna eller avkastningen till viss del. Att sluta avverka skog vore enligt forskare vid Sveriges lantbruksuniversitet det effektivaste sättet att binda kol under de närmaste kritiska decennierna. Då skulle Svenska kyrkan till exempel kunna binda 3 miljoner ton koldioxid per år i sin skog. Det motsvarar 1/3 av utsläppen från den svenska personbilstrafiken. Men när dagens ganska unga skog blir gammal, om säg 80 år, kan den inte längre binda så mycket kol. En gammal skog växer långsamt och hamnar till slut i balans. Den bryts ner och släpper ut ungefär lika mycket koldioxid som den binder. Ett skogsbruk på paus kan heller inte ge oss klimatsmarta produkter för att ersätta det fossila. Produkter från bara kyrkans skogar beräknas enligt Skogforsk göra att vi undviker fossila utsläpp på 1,6 miljoner ton koldioxid per år. Men kyrkan provar också andra sätt att binda kol. Här utanför Växjö har kyrkan återvätt en torvmark som en gång dikats för att bli skog. Dikesproppar har höjt vattennivån på hygget till strax under markytan. I ungskogen intill står vattnet ännu högre. Granen gulnar och dör, medan björk och al trivs med blött om fötterna. Dels lugnar vi ner vattenflödena så att vi får en långsammare avgång av markvattnet härifrån. Vilket är bra för skogen, vilket är bra för vattendragen nedströms. Men det är också ett sätt då att därför vi höjer vattennivån i marken och genom att göra det så låser vi fast koldioxiden. Vi har inte den här nedbrytningen utav organiskt material som ger koldioxidavgångar. Och att binda kol är lite av kyrkans paradgren. Som här i Roxlösa kyrka, sydöst om Vadstena. Ja, men det här är ju väldigt läckert. Den magnifika kyrkporten är berömd med dess smidesornamentik med jaktscener, paradiset och syndafallet. De smidda ringarna som pryder dörren skyddar med sitt stålskrammel kyrkorummet från ondska
och djävulstyg. Men bakom det konstfärdigt snirklande finns det som är själva dörren. På insidan av dörrbladet här i Rockslösa så ser vi 4 rejält grova plankor av furu. Och det är varje plank här som man har kunnat dendrokronologiskt datera genom att titta på årsringstäthet. Och man har lyckats datera de här till 1260-talets slut. Jag tror de kommer ifrån 2 olika stammar. 2 av plankorna hör till en stam och 2 ifrån en annan. Även de äldre kyrkornas tak består av trä, takspån, som behöver bytas ibland. Men då krävs det rätta virket. Tidigare har kyrkan köpt virke för byggnadsvård från ryska naturskogar. Men kyrkan har ju faktiskt egna skogar. Tillsammans med byggnadsvårdare och kyrkans egna skogsspecialister har Niklas hittat en lämplig skog. Det här 150-åriga tallbeståndet. För då har de rätt dimensioner, de är tillräckligt höga för att kunna fungera som stödben till exempel i klockstaplar. De är tillräckligt grova, vida, för att man ska få ut rimlig mängd takspån om man nu tillverkar takspån av rotstockarna. Just det här är förstås utpräglade specialprodukter, men tanken att kyrkan skulle kunna förse samhället med en högre andel långlivade produkter är spännande. Idag går bara 20% av den svenska skogen till konstruktionsvirke och möbler. Resten blir energi- och kortlivade produkter. Frågan är vad som är dagens kyrkdörr. Den som bundit kol sedan den avverkades, vintern 1269. Okej, skogen levererar 300 miljoner kronor per år, eller drygt 1% av Svenska kyrkans intäkter. Kyrkan brukar skogen lite hårdare än genomsnittet, för man har en tydlig uppgift: att skapa bästa möjliga avkastning att användas i pastoratens verksamhet. Det har kyrkpolitikerna bestämt i regelverket kyrkoordningen. Samtidigt tycker de flesta vi har pratat med att kyrkan har ett särskilt ansvar för skogens mjuka värden. Att skydda mer värdefull natur, binda mer kol och skapa fler skogar för människor att njuta av. Debatten handlar främst om kyrkan ska använda hyggen eller inte. Trakthyggesbruket är väl beprövat och ger högsta möjliga nuvärde. Men utarmar den biologiska mångfalden, skapelsen och våra möjligheter till upplevelser och andlighet. Så här ser det ut. Hyggesfritt skogsbruk ger mindre pengar, men gynnar naturupplevelser och alla de arter som inte tål hyggen. Forskarna tycker att man nu kan skala upp från små försök här och där till större innehav för att få mer erfarenheter. Att ställa om delar av skogen till hyggesfritt skulle dessutom ge en mycket liten effekt på pastoratens intäkter. Risken för skogsskador vid en omställning till hyggesfritt oroar kyrkan. En stor del av skogen är helt enkelt svår att ställa om. Samerna vill ha ett annat skogsbruk än idag och mer inflytande över skogsbruket. Inte bara vackra ord. Möjligen vill de också ha tillbaka en del mark. Om man snabbt under de närmsta kritiska decennierna vill binda mycket kol i skogen gör man det genom att sätta skogsbruk på paus. Men då minskar pengaströmmen och man kan inte göra lika mycket klimatsmarta produkter som ersätter fossila material och binder kol. På sikt minskar också den allt äldre skogens förmåga att binda kol. Men kyrkan återväter dikade torvmarker. Det kan binda mycket stora mängder kol som annars bryts ner och når atmosfären. Skogen skulle dessutom kunna ge virke för den egna byggnadsvården. Och att försöka bidra till mer långlivade skogsprodukter är överhuvudtaget klimatsmart. Idag blir 80% av virket energi- och kortlivade produkter. Debatten är polariserad och handlar om bevarande mot pengar. Men om man gör lite av varje verkar man kunna åstadkomma mer. Kanske kan kontrahenterna vända andra kinden till. Det får kyrkans egen skogsutredning visa. Jag tycker man kan tänka så, att naturen och skapelsen är något som människan har fått att vårda och förvalta. Och då är det ett fint sätt att tänka, tycker jag. Man kan inte bara ta, utan det måste vara med väldigt mycket vördnad och respekt som man rör sig i naturen.
Det handlar om ödmjukhet inför att det är komplexa frågor. Och att man måste alltså vara beredd på att ompröva sina värderingar som förvaltare.